Idag tänkte vi skulle göra saffranspannkaka. Och det gör vi med kryddiga björnbär och en vispad vit chokladpannacotta. Och detta ska vi göra med någonting så unikt som svensk odlad saffran. Det här receptet är i samarbete med Blue Red Gold som ligger bakom saffranen som jag använder. Saffran kommer från pistiller som sitter på blomman i en saffranskrokus som egentligen heter Crocus sativus. Det går åt ungefär 500-600 saffranspistiller per gram saffran och en krokus levererar 3 pistiller per blomma. Idag står Iran för över 90% av världens produktion. Men den produktionen är kraftigt påverkad av klimatförändringar och beroende av manuellt arbete under ganska dåliga arbetsförhållanden. Blue Red Gold håller på att revolutionera saffransproduktionen. Det bygger idag världens första industrialiserade anläggning för hållbar automatiserad produktion och skörd av saffran i en kontrollerad inomhusmiljö. Och detta görs i Strängnäs i Sverige. För ett år sedan startade de en liten pilotanläggning och producerade och sålde sin första saffran. Men redan nästa år är Blue Red Golds vision att producera 45 kilo saffran. Alltså om man räknar lite snabbt, cirka 25 miljoner saffranstrådar plockade från lite mer än 8 miljoner blommor. Som inte det var unikt nog med svensk odlad saffran så är den saffran som Blue Red Gold producerar klass 1-klassad utifrån sin djupa färg, doft och smak. Men nu går vi tillbaka till receptet. Jag börjar med att göra en risgrynsgröt. Det går självklart att köpa en färdig, men för att få ut så mycket saffransmak som möjligt så kokar den själv med saffran redan från början. Jag börjar med att väga upp 0,5 gram saffran och häller sedan 75 gram risgryn i en kastrull och tillsätter 400 gram mjölk och saffran. Gröten kokas under omrörning tills grynen är helt mjuka, tar cirka 20 minuter. Sedan plastar gröten och låter den svälla och komma ner i temperatur. När gröten har svalnat så tillsätter jag en nypa salt, alltså cirka 1 gram, 5 gram vaniljsocker, 75 gram grädde och 50 gram honung. Sedan skivar slash hackar jag 50 gram mandel och plockar ut lite för garnering och resten vänder jag ner i gröten. Jag avslutar med att riva 2 gram bittermandel och till sist vända ihop med 2 vispade ägg. Smeten hälls i silikonformar för att enkelt kunna göra många åt gången och värma upp inför servering. Pannkakorna toppas med lite hackad mandel och bakas i ugnen på 200 grader i 10 minuter och sedan 160 grader i 10 minuter. Här är ju helt beroende på hur mycket saffranspannkakasmet som ligger per form.
vispad vit chokladpannacotta. I en kastrull tillsätter jag 200 gram grädde och 25 gram socker. 2,5 gram gelatinblad mjukas upp i kallt vatten. Gelatinblad skiljer sig i storlek, därför använder jag gram istället för styck. Men det här är ett gelatinblad i restaurangstorlek. Jag adderar 20 gram glukos och kokar upp under omrörning. När det är varmt tillsätter jag gelatinet och rör ut det. Slår den varma lagen över 150 gram hackad vit choklad, eller i detta fallet chokladpellets, och mixas lätt med en stavmixer. Tillsätt 200 gram grädde och rör om. Plasta och ställ i kyl. Se till att plastfilmen ligger direkt mot smeten så den inte torkar på ytan. När pannacottan är kall, vispa den och fyll en spritspåse. Dags för kryddiga björnbären. Kryddorna jag använder är 5 gram vaniljstång. Jag använder en redan urskrapad vaniljstång som jag använt fröna till i ett annat recept. 2,5 gram stjärnanis och 1 gram timutpeppar, som är en blommig pepparsort med lätt citrussmak som för tankarna till grapefrukt. Det åker ner i en kastrull tillsammans med 80 gram vatten och 120 gram socker. Jag kokar upp detta till en klar och smakrik 60% sirap. När den kallnat lite slår jag den över mina björnbär. Saffranspannkakan värms i en smörad portionsform och toppas med vispad pannacotta och de kryddiga björnbären. Tack för att ni tittat. Skriv gärna någonting i kommentarsfältet, till exempel vad vill ni se härnäst. Och glöm inte att prenumerera på min kanal.